2015 stod Sverige för en jättebedrift när U21-landslaget gick och vann EM-guld i U21-EM. Sverige var nederlagstippade på förhand och att de bara kvalificerade sig för turneringen var stort i sig. Men vad är alla dessa spelare idag? Den trupp som var bäst i Europa på U21-sidan ser vi inte många från idag. Vad hände med Sveriges gyllene generation? Vi kan ta det från början. Sverige har gjort en bra insats i sin EM-kvalgrupp och hade lyckats ta sig till EM-playoff där de ställdes mot stornationen Frankrike som ofta får fram de allra största stjärnorna på U21-sidan. Det Frankrike som de ställdes mot hade stjärnspelare som kaptenen Samuel Umtiti, Aymeric Laporte, Corentin Tolisso, Florian Thauvin, Geoffrey Kondogbia, Nabil Fekir och Kingsley Coman. Spelare som idag tillhör det allra bästa i världen. Och det skulle bli en tuff uppgift för Sverige. Första matchen i Frankrike förlorade Sverige med 2-0 och det såg mörkt ut. Sverige skulle behöva vända matchen på Örjans vall. Det var inte många som trodde på det, men det viktiga var att de själva trodde på det. Hemma i Sverige, på Örjans vall, var Sverige ett helt annat lag. I andra halvlek stod det 3-0 till Sverige. Och vid det resultatet gick Sverige vidare till EM. Men sen kom kallduschen. I 87:e minuten sätter Laivin Kurzawa 3-1. Vilket gör att Frankrike går vidare på bortamål. Sverige har ett fåtal minuter på sig att göra ett mål för att gå vidare. Kaos bryter ut där Kurzawa firar mot svenskarna med en målgest som skulle bli världskänd. För en minut senare fixar Sverige en hörna. Och på något sätt får Sverige in bollen och det blir 4-1. Just nu, Sverige vidare. Svenskarna firar med samma målgest som Laivin Kurzawa gjorde. Skrattar bäst som skrattar sist. Sverige har slagit ut Frankrike och har som ett av 7 länder kvalificerat sig till U21-EM tillsammans med värdnationen Tjeckien. EM närmade sig och det blev lite av en fotbollsfeber i Sverige. Det är inte så ofta Sverige har en lyckad generation på ungdomssidan. Så EM närmade sig och Sverige skulle nu få sin grupp. England, Italien, Portugal och Sverige blev gruppen. Det blev en mardrömsgrupp. Det känns som vanligt efter en sån här lottning. Vi får oerhört tuff motstånd. Men som sagt så finns det inga dåliga lag i ett U21-slutspel. Det ska bli intressant, sa förbundskapten Håkan Eriksson efter lottningen. Men inte nog med det. Medan mästerskapet närmade sig fanns det frågetecken kring nyckelspelare. Emil Kraft gick med en ryggskada. Sveriges ordinarie högerback. Så Sverige avvaktade länge i hopp om att han skulle tillfriskna. Men så blev inte fallet. Som reserv på listan stod en annan svensk. Victor Nilsson Lindelöf. Kraft skada gjorde Sverige tvungna att kalla in ersättaren Victor Nilsson Lindelöf. Men turneringen närmade sig och första matchen var mot Italien. Mycket stod på spel. Sverige öppnade bra, men tidigt i matchen drar Milosevic på sin frilägesutvisning och Sverige får spela klart med 10 man. Italien gör 1-0 och det ser mörkt ut för Sverige. Men Sverige fortsätter kämpa. Sverige fortsätter imponera, visa moral och när 90 minuter är spelade har Sverige vänt i 2-1 och tar 3 viktiga poäng. I nästa match väntar England. England vinner den matchen med 1-0. Deras sista gruppspelmatchen mot Portugal blir avgörande. Det står länge 0-0, vilket Sverige är vidare på. Men sent i matchen går det snett. Portugal gör 1-0 i 82, samtidigt som Italien skaffar sig en 3-0-ledning mot England. Sverige behöver minst lika för att gå vidare. Och det sker igen. Det omöjliga sker igen. Sent i matchen kommer målet. I 89:e sätter Simon Tibbling det avgörande målet och Sverige har klarat lika och tagits vidare till slutspel i U21-EM. Och det skulle bli ännu häftigare. I semifinalen väntar antagonisten, rivalen, prestigemötet med Danmark. Men Sverige fortsatte imponera. Sverige gick tidigt upp i en 2-0-ledning. Men Danmark var inte dåliga. De kom tillbaks, de reducerade. 2-1 stod sig länge innan Robin Quaison sätter 3-1 sent i matchen. Sverige vann till slut med 4-1 efter mål av John Guidetti, Quaison, Simon Tibbling och Hiljemark. Men i finalen väntade det igen. Portugal hade besegrat Tyskland med 5-0 i semifinalen. Bernardo Silva, idag proffs i Manchester City, hade fått sitt riktiga genombrott. Men finalen skulle bli en repris på gruppspelsmatchen. Efter 90 minuter spelade plus förlängning och resultatet fortfarande 0-0 och straffläggning skulle avgöra det hela. Det började bra för Sverige. John Guidetti satte sin straff, men Portugal svarade.
Det hela fortsatte till Escaio i Portugal missade sin straff. Men Sverige misslyckades att svara på chansen och missade också sin straff. Nilsson Lindelöf, som inför mästerskapet var uppsatt som reserv, sattes dit en straff. Distinkt. Det skulle också bli avgörande då William Carvalho får se sin straff räddad av Patrik Wahlgren. Och Sverige hade vunnit ett mästerskap i U21-EM. Sverige hade Europas bästa U21-lag. Men vad hände med den gyllene generationen? Vad tog det vägen? Sveriges målvakt, Patrik Karlgren. Sveriges stora straffräddningshjälte. Vid stunden, given första målvakt i AIK, lämnade efter turneringen som bossman till FC Nordsjälland. Hade sedan en misslyckad period i Konyaspor i Turkiet och tillhör nu Randers i Danmark. Victor Nilsson Lindelöf kom som sagt in som reserv i truppen och troligtvis den spelare som gynnades mest av bragden. Men det krävdes ett rött kort på Milosevic mot Italien för att han skulle få chansen. Växte i rollen som högerback och stod i finalen för en imponerande insats mot Portugal. Kanske var en ögonöppnare för hans klubb Benfica då han säsongen efter blev uppflyttad till A-laget. Spelar nu Manchester United och förlängde nyligen sitt kontrakt där han anses vara nyckelspelare. Filip Helander spelade i Serie A med Hellas Verona, som dock gick tungt i ligan och åkte ur. Helander blev då utlånad till Bologna, som sedan köpte honom. Fortsatte spela i Italien några år innan han i somras flyttade till Skottland och klubben Rangers. Alexander Milosevic spelade i Besiktas och ansågs som en framtida landslagsmittback vid tillfället. Var sedan utlånad till Hannover, Darmstadt, Rizespor i turkiska ligan utan att få till det. Spelar nu i Nottingham Forest i engelska Championship utan att vara ordinarie. Josef Bafo värvades 2015 till Eintracht Braunschweig men har haft problem med skador. Tillhör för stunden tyska Duisburg. Ludwig Augustinsson var given i Köpenhamn som gick från klarhet till klarhet. Efter U21-succén så ryktades han till Liverpool, men han blev kvar i Danmark och sedan till Werder Bremen, där han nu är en nyckelspelare. Pak Konate spelade kvar i Malmö FF för flera år och lyckades skörda allsvenska guld och gruppspel i Champions League, där han fick möta Juventus, Olympiakos och Atletico Madrid. Fick chansen hos Serie A-nykomlingen Spal, men hade det tufft och ännu mer tillbaka i Allsvenskan och Sundsvall. Oskar Lewicki satte 2 mål i 4-1 vinsten mot Frankrike och var högst delaktig i de svenska framgångarna. Var tongivande i Malmö FF som dominerade Allsvenskan, hade senare en tuffare period i Malmö men har växt under Uwe Rössler, nyckelspelare i dagens Malmö FF. Oskar Hiljemark hade stora förväntningar på sig. U21-kaptenen förde Sverige till ett sensationellt EM-guld. Succén öppnade ögonen hos Palermo som köpte loss honom. Nätade i debuten men sen gick det tuffare. Palermo åkte ner och flytten gick vidare till Genoa innan han gick till Panathinaikos på lån. Återvände till Genoa innan han i somras lämnade för Dynamo Moskva. Simon Tibbling gjorde en fantastisk turnering för Sverige och fortsatte sin utveckling i holländska Groningen. Där han var en av lagets mest tongivande spelare och röstades fram till årets spelare av Groningen-fansen. Samma bemärkelse som tidigare Groningen-spelare Virgil van Dijk och Luis Suarez mottagit. Spelar numera i danska Brøndby. Sam Larsson. Larsson har gjort sig ett namn i Herenveen och lyckades i sin andra säsong i Holland bli uttagen till årets lag som tidningen The Telegraph utsåg. Spelar numera i Feyenoord där han är en startspelare men har fått kritik på sistone för att inte ta vara på sin potential. Abdul Rahman Khalili levererade i U21 och var en nyckelspelare under turneringen. Hade ett turbulent år i Mersin, gick sedan till konkurrenten Gensler Birgli men tillhör nu Kasim Pasa. Arber Seneli fick sitt genombrott i Elfsborg, såldes för cirka 20 miljoner till Holland. Har sedan ursett guldet bytt till Kosovos landslag där han 2016 gjorde debut mot Kroatien. Branimir Hrgota kom till ursett EM som en av de största stjärnorna i laget som proffs i tyska Mönchengladbach. Gick sedan till Bundesliga-konkurrenten Eintracht Frankfurt men misslyckades där. Just nu utlånad till Greuther Fürth. John Guidetti, den stora fixstjärnan i laget. Guidetti stod utan kontrakt efter U21 EM och kunde välja och vraka mellan massa erbjudanden. Valde till slut Celta Vigo där han hjälpte laget till en sjätte plats i debutsäsongen och semifinal i Europa League året efter. Karriären har sedan gått ut för och tillhör nu Alaves där han har svårt att ta en plats. Isak Kiese Thelin köptes dyrt av Bordeaux men mäktade endast med 1 mål under debutsäsongen. Sålde sedan till Anderlecht som lånade ut honom till ligakonkurrenten Vasland Beveren där han var glödhet med sina mål. Målformen tog honom tillbaka till A-landslaget och deltog i sensationen i Milano när Sverige slog ut Italien i VM-playoff. Tillhör fortfarande Anderlecht
och har svårt att ha en plats där. Mikkel Ishøk spelade i danska Randers under U21-EM. Har även spelat i FC Köln och Parma under sin karriär, spelar numera i FC Nürnberg. Robin Quaison växte under U21-EM, lämnade 2017 Palermo för Mainz och har på sistone varit en av få spelare från U21-upplagan som lyckats slå sig in i A-landslaget. Så ser situationen ut för spelarna idag. Men förhoppningarna på spelarna då var ju större än utfallet blivit idag. Det är få som verkligen lyckats, men såklart sticker Nilsson Lindelöf ut. Kanske hade det varit annorlunda om den så lyckade förbundskaptenen Håkan Eriksson fått jobbet som svensk förbundskapten istället för Janne Andersson. Kanske hade han slussat in sina U21-spelare i landslaget, eftersom att det var ju de två som gjorde upp om jobbet som landslagstränare. Hur som helst var det en stor bedrift och något som betyder mycket för svensk fotboll. Men Sverige måste fundera på varför det inte fått ut mer av en trupp som en gång var bäst i Europa på U21-sidan. John Guidetti skulle bli nya Zlatan. Patrik Karlgren skulle bli nya Ravelli. Simon Tibbling skulle bli nya Thomas Brolin. Varför är spelarna på samma nivå som för 5 år sedan? Vad hände med den svenska gyllene generationen? Så det är hur situationen ser ut idag. Jag tror såklart att Sverige hade velat få ut mer av dessa spelare. Men man ska komma ihåg att det finns en framtid också. Många spelare blommar ut sent. Och förhoppningsvis kan många av dessa spelare växa ännu mer. Och inom en snar framtid slå sig in i landslaget. Men hur ser ni på situationen och dessa spelare? Hur kommer ni ihåg detta U21-EM? Det var ett tag sedan, men det är något vi svenskar sent kommer glömma. Ni får gärna lämna en gilla-markering på videon om ni tyckte om den. Ni får gärna även prenumerera för mer fotbollssnack. Så ses vi såklart i nästa video.